Ismannaskap, eller icemanship, är konsten att åka skridskor på orekade och skiftande naturisar och kontinuerligt bedöma isens lämplighet för skridskoåkning. Den här filmen handlar om smalstavig kärnis. Kärnis kan vara smalstavig eller grovkristallig. Jag ska visa ett exempel på när smalstavig kärnis bildades på en damm. I Linköpingstrakten blev det gradvis kallare i mitten av november 2018, vilket kylde sjöar och vattendrag. På morgonen den 24 november hade det blivit några minusgrader och isläggningen kanske hade börjat på de tidigaste vattnen. Jag åkte till Linköpings golfklubb där det finns en damm vid hål 8. Det var öppet vatten i ena änden av dammen, men på resterande delar låg det slask på vattenytan. Den snö som föll ner i vattnet smälte inte eftersom vattentemperaturen var nära 0 grader. Snön la sig ovanpå vattenytan som ett gummimatteliknande slasklager. Efter den 24 november följde två kalla nätter. Och till morgonen den 26 november borde isen på dammen ha vuxit till ordentligt. Isen visade sig ligga över hela dammen med vad som såg ut att vara helt vanlig kärnis. Höll isen? Jo, den höll och såg ut att vara ungefär 5 cm tjock. Nu till den 27 februari samma vinter. Det jag upplevde i slutet av november var den avgörande islängningen för vintern på den här dammen. Så isen på denna februaridag var formad av händelserna i november. För att visa att kärnisen var smalstavig så såg jag upp ett isblock. Och la upp den på stranden. Där jag lät den vila några timmar i solskenet. Sedan högg jag isär isblocket. En iskristall är ett stycke is där vattenmolekylerna bildar en sammanhängande, regelbunden struktur. Intilliggande iskristaller har en annan strukturriktning och när isen börjar smälta så smälter gränserna mellan iskristallerna först. Så här ser iskristallerna ut i den här isen. De är som smala stavar. På senvintern när kärnisen kommer fram igen går det lättare att se var isen är smalstavig och var den är grovkristallig. Den smalstaviga isen är ofta mörkare. Också ett ispickshugg kan visa skillnaden. På den grovkristalliga isen ger hugget ett kraterliknande hål och lite större flisor av isen brukar flyga iväg. På den smalstaviga isen gör piken bara ett hål rakt ner i isen. Och isbitarna som flyger iväg är små och ofta lite fyrkantiga. När isen är på stark tillbakagång under våren finns en period där den grovkristalliga isen kan vara bärig medan den smalstaviga inte bär och kan vara mycket svår att ta sig upp ifrån om man plurrar i den. Här ser vi skillnaden hur ett isblock med grovkristallig respektive smalstavig is reagerar på en lätt knackning. Huvudpoängen med denna film är att visa att när is på en sjö bildas från ett slasklager på vattenytan
så bildas smalstavig kärnis. Smalstavig kärnis kan på våren ha betydligt sämre bärighet än den grovkristalliga.